Glimt Sports Hockeymagasin presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter och Elektra Lindblad. Ja, då känner ni er hjärtligt välkomna på, till ett nytt uh, Hockeymagasin här på Glimt TV och uh, första för februari här och uh, gäster, experter som vanligt har Roger Johan Johansson, välkommen! Tackar! Thomas Rundqvist, välkommen. Tack för det. Eh, hockeypulsen idag, Thomas? Eh, ja, lite sådär. Va. Det är lite uppehåll för, för Färjestad och eh, OS-hockeyn har ju inte riktigt kommit igång än. Jag håller med dig. Det är lite stillt. och matcherna som har varit nu utan publik. Det, det blir inte på riktigt, tyvärr, varken för oss eller för spelarna. Så att, eh, lite konstiga tider än. På gång här. Vi rullar igång här och börjar nerifrån i tabellen. Djurgården, och Malmö, det är 14, 13, 12. Djurgården fyllt på rätt rejält här. Timrå har ju haft en fin svit, kanske på väg ur den. Malmö satsar stenhårt i år och har inte fått ut någonting av det. Vad säger ni om botten? Nej, jag tror att det är dem. Jag tror faktiskt att Djurgården kan göra spänning av den där bottenstriden. Men, men jag tror att det kommer att stå mellan de, två, de tre lagen vilka två som kommer att ta beslag på de två sista platserna. Ja, det är mycket som talar för det. Va? Och, eh, eh, Malmö satsade. Tog en jätteviktig vinst här den senaste matchen i Växjö för att inte bli helt indragna. Så att, eh, en liten varning, det är inte roligt att vara i Malmös när man är jagad i den situationen. Är det oroligt där nere? Tror du det har varit oroligt under här, här hösten? Och där? Det har nog varit oroligt i stort sett hela säsongen. Man har eh, lagt in mycket pengar. Man har köpt in väldigt duktiga hockeyspelare som, som har börjat på hög nivå men tyvärr som har dalat. Och det är det som är lite oroligt med Carl Söderberg i, i spetsen. Ja, så mig 32 poäng på Söderberg. Eller 22 poäng på 35 matcher. Han började ju med en poäng per match. Så du, lät öka. Ja, det har han gjort. Han vräkte ju in poäng i början. Men nej, det är klart att det har varit oroligt. De har ju bytt coach och så vidare också. Så att det är klart att det... Det är ju inte riktigt som det ska naturligtvis. Det, det blir väl en... en Påverkan på hierarkin och så också i, i laget när, när kanske en sån som Söderberg kommer in och sen så kommer Händemark tillbaka och sådär. Så nej, det, de har det lite jobbigt tror jag. De har lite mm. problem att försöka lösa. Mm. Sen har vi ett litet mellangäng här så på två lag som också hör till det här i Linköping Brynäs ett Brynäs som ändå har kommit upp lite grann nu med Mikko Manner. Det är lite trevligt. Han låter förresten som en gammal ordförande i Karlstad Atletklubb, Manner. Och det är bra stämning där i Brynäs i alla fall. Ja, han blir ju väldigt hyllad av mm. spelarna och folk runt omkring och så vidare. De blandar väl och ger lite grann och jag tror att det kommer att bli så framöver också. Nej, jag håller med. Jag tycker att det är två lag som är de är egentligen ganska tråkiga eh, att titta på. Det, visst, de vinner sina matcher, men sen förlorar de. så att eh, nej, De är nog inget större hot, eh, varken uppåt eller nedåt. Sen börjar vi komma in på de lite bättre lagna. Växjö nia, Leksand åtta, Oskarshamn sjua. Vi tar med Örebro sexa. Vad är i det gänget? Ja, de har ju lite matchet till godo här. Va? och eh, Det är svårt att säga om eh, Örebro. Blandar och ger också. Kovacs, viss... äh, Enroth är Två som var... Ja, Nej men absolut, nu har de en liten svit de är jätteduktiga. Men så kan det gå en, en 14 dagar där det inte händer någonting. Va? Så att, äh, jag tycker de är äh, svåra att äh, läsa av. Äh, Ragge, eller Tomas, det är Leksand, liksom Oskarshamn, äh, där Örebro, Växjö. Ja Växjö? Mellangänget? Ja... De... Men det är ju som vi säger, att det är svårt att läsa tabellen nu när det, när det skiljer sig på antal matcher. Men, men det är ju lag som äh, har svårt med kontinuiteten. Man blandar jättebra matcher, kan slå vem som helst. Men sen kan man också åka dit mot vem som helst. Så att det, det men jag tror att det kommer att bli ett, ett riktigt getingbo där runt det strecket, topp sex där. Så att, Växjö, Rosén, Gynge, Holmberg? Ja, ja det, de har ju naturligtvis eh, ingredienser i sina lag så att de skulle lika gärna komma fyra, eh, femma kanske som sexa, sjua. Kan behöva en mållag kanske? Ja, de flesta lag letar väl spelare och är nyförvärv och intressant att se vad som händer nu när KL stänger ner sin säsong här och det kan bli väldigt mycket spelare tillgängliga. Och sen gäller det bara att de klubbarna har rätt plånbok för att värva spelare ifrån KHL. Ja, Leksand är där lite mellanskiktig här och vill du få tillbaka Rivvik som var ligans bästa spelare förra året, då, då kommer det att se annorlunda ut. Det kommer att se väldigt annorlunda ut och han är väl, ja jag tror han kommer innan säsongen är slut nu. Deadline 15 som vanligt eller så att det är lite bråda tider för, för lagen nu att förstärka. Du har träffat Ejendahl någon gång? Jag har inte gjort det. Jag bara hört talas om honom och eh, när han känner att läxan ska bli bättre då öppnar han plånboken. Mm, läxan liksom. Ja, nej, men det är ju precis som ni säger. Nu läste jag då att det var eh, Det var ett antal miljoner för att få loss honom så jag vet inte om det, det är väl om man får in någon privat sponsor så naturligtvis och då, då är väl kanske Leksand det, det bästa alternativet. Mm. Thomas så och ska när hänga med fortfarande? Ja det gör de, de gör det bra. Och de kommer säkert att vara med till the bitter end i, runt det strecket som vi precis nämnde här. Mm, killar som du känner till, Karl Rostad Rostad, och Olofsson här som har varit första lina i, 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 i Oskarshamn. Du var med där uppe? Ja, och häftigt och en sån som Carl Christ, det är en fantastisk resa. Jag hade han 2013 14 i, i Mora. Um, som var lite överviktig på den tiden. Har inte börjat träna då och förstått vad det här med träning innebär. Um, så det är fantastiskt att se att, uh, vilken väg man kan ta. Mm. Och så vi, vi vet alltså inte vilken väg som är bäst. Att det finns ju jättemycket tillfälle för unga killar där ute att bestämmer så, så kanske resan kan bli väldigt lång. Vi mm. går vidare upp till tabellen, beror på att men Frölunda här på femte som... Eh, det känns åter, är lite oroligt när går in i vårsäsongen, det är ju då en ska ha formen men det är det de känner lite efter den. Ja, men eh, det kan ju bero på att de har tränat bra också, om de förbereder sig för det som komma skall. Eh, vi vet ju att Rönnberg ställer krav. Och, och Sen är det ju lite det här också med, med skador och pandemin och allt det här. Så, men vi får väl hoppas att det, det blir sportsliga, att det avgörs på det sportsliga sättet och inte på hur man har det med, med sjukdomar och så vidare. Frölunda? Det är klart att de kommer vara med. Vi vet av erfarenhet som Thomas säger att de tränar vansinnigt hårt va? och då under grundserien så får man sina svackor. Och de har haft en liten nu, va? Så att, men de, de kommer. Går vidare med Rögle. här, har vi det här ett tag. Fyller på hela tiden. Det, det är satsning, plockar in en back från KL här med väldigt bra statistik, 25 poäng på 36 matcher. I ett lite sämre lag där som inte kommer att komma till slutspel Höger man den, man har redan ganska bra beställt också. Det de går för guld Rögle. Ja men absolut. Det är ändå lite intressant, det är ingen jättestad. Hur man får ihop det ekonomiskt där nere, det, det tycker jag är bra. Eller att de är duktiga på att förhandla med, med killarna och den här finske backen som kommer nu, att han känner att klubben har en möjlighet att vinna något och då vill han förstärka dem. Spelarna blir bättre där? Ja det blir de. De utvecklar laget på ett väldigt bra sätt. Och jag vill påminna mig om att i början här så, så var vi lite, lite frågetecken för Ögle med, med allt det de hade tappat. Men nu har de ju fått tillbaka en del och sen har de ju lyckats fylla luckorna på ett fantastiskt bra sätt. Och, och sen som du säger, man utvecklar det materialet man har. Mm. Det är en av absoluta favoriterna. Tvåa av och Luleå, och en annan av de absoluta favoriterna. Hade lite tur här nere, Erik Gustafsson, får ju vara kvar hemma här. Det var en bra, bra för dem om vi säger så. En annan hade ju hoppats att Linus Johansson skulle kunna vara kvar här de var man Bra lag, Omark rör på sig jäkla bra baksida, bra målvakter. Ja. Skulle kanske ha någon målskytt till Omark, då, då hade det varit väldigt, väldigt svårslagna. Ja, nej, de började ju lite trevande, men, men har ju verkligen hittat rätt på den senare hälften här ute där vi har spelat. Och sen levererar ju, som du säger, de, de bra spelarna levererar ju och, och... Nej, de gnuggar på, på sitt sätt så att säga. De, de, de är svåra mötare, det vet alla lag. Och, och de har också en coach som ställer krav. Mm. Luleå. Ja, men det, det Går också fört. det. det är ju inget sprakande med Luleå men <hör> det är inte högt och lågt där utan man har en jämn nivå hela tiden i, i matcherna. Ja. De är där. De är där och de tuggar på. Och de vinner mer än de förlorar. Det är så just så alltså, Lepišt. Äh, ja, de, de plockar in... Det de går fört, det också. Ja, det är många lag som går för det. Så att, äh, Våren blir kul att se på. Mm. Etta här är nuläget, då, Skellefteå här. Är, äh, ja, också är det likadant där, alltså man har fått fram äh, Karlsson, Hugg, Jonsson här i en Jag Har fortfarande kvar Möller, Lidström, backsida som också ser bra ut. Pudas sig ju på, på OS nu, men det, det är också en jätteutmanare. Kul för Robert Olsson att komma upp till ett ställe där är lite mer dragarna när han var Djurgården. Ja, och där, är, där lever de i hockey. De, de tror på sin produkt och de, de, vi pratar om att utveckla spelare. De har ju en fantastisk miljö där uppe med de faciliteter och allting och de, de jobbar hårt. De jobbar väldigt hårt. Och de, nej, de, jag har sagt det hela tiden, Man, vi, de får vi räkna med. Ja, jag är imponerad med Jonsson och Linus Karlsson som de har handplockat ifrån hockeyallsvenskan och, och fått den Otrolig utveckling på de killarna som, som gör att det är faktiskt de som leder laget nu. Det är inte Möller och Lindström som vi är vana vid. Så att, uh, mycket bra jobbat av SAIK. De, de hade ju greppet på, på alltihopa i i sen tappade tappar men nu, nu börjar det röra på sig igen. Då, de har ju på väg spelare som Martin K.L. och NHL och sådär. Det kan vara en maktfaktor ett bra tag framöver. Det. Ja, Thomas tror jag att de uh, kommer vara längst fram, men då får jag ju säga att Tomas har fel denna gången. <laughs> Okej, okay. ja, men det är bra att ni inte är överens om allt. Fyra här, är, det är så svårt att säga här men Färjestad ligger fyra och kan ligga åtta här när alla har spelat i kapp. Vad säger du om Färgstad sista månaden här Tomas? De var ju stadigt på uppåtgående tyckte vi ju och de, de presterar ju mycket bättre. Sen kommer ju några sådana där plumpar som man kanske inte hade räknat med Djurgården hemma här. Det är väl det man har i färskast minnet men... men ja det, det, I sina bästa stunder så, så ser man ju att det finns kvaliteter men det, det vill ju till att och, och, och ha det över tid också. Ja, jag tyckte efter sa efter, efter Malmö-matchen att de skulle ta tre dagar ledigt och träna tre dagar och så ta tre dagar ledigt igen men jag hoppas jag hörde fel för man måste nog träna mer än tre dagar utan nio om man nu ska preparera sig för det som komma skall. Eh, traditionellt så har det tränats rätt hårt det här breket. Ja det är ju nu du har chansen att liksom förbereda dig på bästa möjliga sätt för slutspurten av seriespelet och också komma in i i slutspelet eller i det avgörande skedet där av säsongen. Och, och, då är det ju alltid skönt att veta att du är, du är stark och du känner dig, känner dig bra. Men jag tycker resultaten är, är lite upp och ner och det, det brukar tyda på att man inte riktigt är preparerad för det täta matchandet som, som sker. Bra Ja, om vi går tillbaka till när man själv och vi höll på. Va? Så det är ju den här tiden på året som du förbereder dig på bästa möjliga sätt inför ett kommande slutspel. Ja, man fick någon dag ledigt men man tränade också fruktansvärt hårt och, och bröt ner kroppen rejält. Och är det som Thomas säger att det är träna, tre ledigt, tre och det här så... Ja, det är ju inget som jag skulle... Om jag var coach, jag skulle nog vilja träna lite, lite mer. Va? Och, men sen har du, hur, hur ser det ut i gruppen, alla friska. Det är också en del i det hela. Nu har vi några killar som är borta. Va? Så att, det där är en balansgång. Det är, det är en jättesvår balansgång. Så att, vi ska väl säga att som säsongerna har sett ut de två senaste åren, så finns det ju inget standardsätt att förbereda på för det, i och med att det händer så mycket. Ja, men det är, är ju jätte, jätte, jättekonstiga tider. Va? Men, som individ själv så kommer jag ihåg att den här tiden var jätteviktig. Så att jag vet att jag klarar av att spela de här tuffa matcherna som kommer skall varannan dag utan att det påverkar mig. Bra att spela bra. Känna trygghet på väg in i slutspelet också och plocka massor sig det. Ja, det är det här som är lite oroväckande att vi ena dagen kan vara väldigt, väldigt bra och se ut som en guldkandidat. Samtidigt som vi nästa dag ska åka och spela flippmackor mot Djurgården hemma och ge bort poängen. Det gillar jag inte riktigt. Målvaktssidan, Fyrs har gått in och hade en tuff början, han har varit med om den här 08-matchen också. Men är över 91 procent, och han har jobbat procenten rejält här. Där känns det bra, tycker jag. Det är, det är jätteviktigt. Du måste ha en, en målvakt av bästa sort för att kunna gå långt i ett slutspel sen och när det ska avgöras. Men jag tycker i Stora bitar så har försvarsspelet blivit mycket bättre också och det, det är ju ett måste. Och, och, men som sagt, det, det är lite för, för stort spann mellan bästa prestation och, och sämsta. Det, så det finns ju lite kvar att, att jobba på naturligtvis men, men de har ju varit bättre nu ett tag än vad de var i höstas. Så att, um, vi får väl hoppas att de uh, bygger vidare på det. Mm. Och ja Jättebra. Det, vi pratar om att du måste upp på de där procenten. Och jag tror att uh, han måste upp lite till. Uh, upp mot 92-93. Uh, för det är de bästa målvakterna i ligan. De ligger där hela tiden. Sen kan du prata om det i alla ligor. Kan liger. du stjäla match ibland? Ja. Fast då, inte laget spelar helt? Precis. Uh, Sen som Tomma säger att... Det vara kvar i en match kanske till och med? Ja, och ha någonting att falla tillbaka på men återigen, vi är lite för ojämna. Men kan man få ihop de här bitarna nu i sista delen av säsongen så så är man ju ett väldigt hot mot de många lagen för att de här dagarna när det är bra, då är det riktigt bra. Och sen har ja, vi spelar också som kan bli mycket bättre. Vi hade Ejdsell som äntligen nu i sista för göra de här målen som jag tror är oerhört viktigt för honom att gå in i det här breaket med ett leende för en gångs skull. Vi får hoppas att Linkvist nu får vara skadefri resten av säsongen. För det är en viktig faktor och han brukar göra sina mål i powerplay. Så att, ja, vi kommer dit, det var målvaktssidan. Vi, vi, vi går över på baksidan här och bättre som, som Thomas säger tycker det man är. Men, men, men sen så är det en del som jag tycker det blir lite för mycket istid på en del spelare. Det har gått lite fort om man säger så. lite upp och ner där med försvarsspelet. Det är inte sött det riktigt. Nej, men vi har ju pratat om det hela, hela mm. året och man har inte hittat eh, det optimala i, i något backpar eh, Man söker väl eh, efter en back och man försöker hitta rätt i konstellationerna men eh, det finns mer att ta, absolut. Du var inne på det tidigare. Ja, nej men det är jätteviktigt. Det är ett måste. Det är glädjande att Joel Nyström är tillbaka och hoppas att han kan ta upp den, det spelet som han hade innan jul. Det känns inte som han fick en riktig reaktion efter den här junior-VM. Och... Ja, det är klart det blev ju väldigt svårt där, ja. att åka iväg. Och så blev det pannkaka och det var i bubbla och karantän och allt vad det var. Ja. Och sen var han, väl om han var sjuk eller skadad på det sen också så att det är klart. Får ge att det, lite tid? Ja, absolut, men han, han, han blir ju viktig. Han, han är ju bra. Alltså. Mm. Sen är det ju glädjen att Albert har tagit steg också nu igen så att han är tillbaka i gammalt gott slag också. Det kommer också bli jätteviktigt. Sen, eh, det behövs mer än Vikstrand och Virtanen? Ja, det gör det och, och, och de får nog snäppa upp ett snäpp också nu då för, framöver. För det är ju de som har mest istid och ska vara ledargestalterna där bak. Så att det, det men eh, ja, det, det finns lite att jobba på men det, det ser eh, trots allt lite bättre ut nu än vad det gjorde innan jul. Ja, men det är som du säger, Wikstrand och Virtanen uh, spelar de här 22-23 minuterna varje match. Ja, att... är det börjar närma 20 nu. Ja precis, och han och Joel är jag inte speciellt orolig för. Men de här två lite äldre pjäserna, det, man vet själv att den här perioden är så viktig. Om man nu ska spela de här minuterna och vara så bra varje kväll. Så den här tidpunkten är mycket viktigare än någon tror. Mm. På sidan. här, är vi blir av med alla tre lokorna här nu då till, till OS, men de har ju varit väldigt bra under den här senaste tiden och man vet vad man får av dem varje kväll. Jag tycker Rydahl har varit enormt bra faktiskt i perioder här. Men sen finns det, som du var inne på, lite mer att göra sen på en del håll. Nu gör han två mål här, i Ejdsell mot Malmö, och den matchen var jätteviktig att vinna nu inför det här breaket. Ja men så var det ju. Och jag menar, förlust där och då var man kniven på strupen nästan. Ja men så har det varit. Men uh, på något sätt plockar man fram en jättestabil bortamatch. Uh, håller Malmö på utsidan och, mm. och, och Malmö i det läget de var. Uh, man var ute på en så kallad roadtrip. Mm. Och gör det bra. och få ta med sig där in i det här breaken nu tror jag det betyder jättemycket. Och, och få lite arbetsro. Uh, och förhoppningsvis träna jäkligt hårt och komma ut efter breaket här med ett gott självförtroende. Mm. Nej men så är det ju. Det, man får ju hoppas att de här som är borta i Kina rör på sig lite också. Mm. <laughs> Nej men det är klart att då är de där så lång tid så måste ju de träna också. Och, och, och att de får ordentligt med speltid och så också. Så att eh, de kommer hem och är eh, bra rustade. Viksten leder det, poängligan. Han har ja. också varit lite, lite upp och ner precis som laget, men ändå, han, han producerar. Ja, men framförallt så jobbar han ju också. Mm. Han, han är ju... Levererar han inte poängmässigt så levererar han ju en, en väldigt bra insats varje gång tycker jag. Och, eh, det har ju vuxit ut till en jättebra spelare för laget. Mm. vi du var inne på honom nyss. Man trodde han har allt när han kom hit. Liksom. Han, han, han ville lite för mycket för att börja men han har inte hittat det där. Varför har han inte gjort det på så lång tid? Ja då, eh, jag vet inte. Jag är inte tränare så jag kan inte svara på det. Jag tycker det är jättesvårt. Eh, vet inte hur de jobbar med, om, med den. han som individ. Skulle vara intressant men... Eh, nu spelar han ju center. Eh, vi har väldigt mycket centra för, för ögonblicket. <här> så att, men eh, kan det vara något? Jag vet inte. Jag får känslan också att det, det kanske är för många som, som eh, vill ha eh, speltid i powerplay kanske och vill ha mer och mer speltid. Och, eh, också när, när alla är friska så blir det ibland som att de åker och väntar på att någon ska ta tag i det, så kan jag hänga på. Eh, om, om man tittar tillbaka lite grann så, två jättebra bortamatcher det är ju när de vinner ner i Oskarshamn med 5-0. Åker dit med ett halvt lag. För de är skadade och sjuka. Och, och, och och det gäller att vill det till att man kliver fram. Och i Malmö nu sist då. När, när uh, OS-spelarna är borta. Det är klart att... Uh, uh, ja, det, så I det läget som också nu... Ja, men så önskar man ju att det ska vara varje match. Jag vill vara bäst. Jag kliver fram. Alltså, det är ont att och inte åka vänta på att Polar ska ta tag i det. Men det är kanske är lite som har hänt i Malmö nu då med, med Händemark och, och Carl Söderberg. Att eh, mm. de vill ha den här stiden och, och det ena och det andra. Va? Och det är det här som vi pratade om i Rivik till Leksand. Leksand som fungerar som grupp otroligt bra och har hittat sina roller. Ska, nu, på saker ska vi, vi flytta på, på det här nu för att Rivik ska komma in? Som mm. har varit i KL och vi vet inte alla kvällar hur det ser ut i NHL. Eh, så att det kanske inte är en fördel heller. Så just det med, med, med istiden och, allting, och hierarkin, det, det är en viktig del. Thomas var inne på lite grann, äh, grabbarna ska vara borta i äh, Kina här lite längre tag. Viktigt att de äh, kommer hem äh, och är fräscha och är äh, taggade och har tränat för då är det ju 10-12 matcher kvar sen så är det ju rock'n'roll sen, det är slutspel. Ja, vi får se nu när de börjar på torsdag va, äh, med, vart de ligger i, i hierarkin i laget. Mm. Ähm, Ligger du högt upp då, då blir det mycket istid men äh, hamnar du lite längre ner så, så blir det ganska äh, mindre istid och då, då lär du inte bli trött. Jag får in oss på os det här också, Va, vad tänker du där? Vi ska jag runda med lite OS här också. Nej, men det, är ju, det är ju fantastiskt och vi, vi sitter ju här på, på morgnarna och, och följer all eh, sport och guldmedaljer och det ena och det andra. Och det, visst, det är OS men det känns ändå lite konstigt, det är ingen publik och det är, Uh, känns inte på riktigt va? men uh, vi får väl glädjas åt uh, framgångarna som har varit. Och i, I väntan på att hockeyn ska dra igång så har vi en ytterligare en guldkandidat. Truppen, vad säger du truppen? Det är väl det bästa man har att tillgå. Det, det ser väl intressant ut tycker jag. Och det är, <coughs> alla länder sitter ju i samma sitt, så att här, de, de man får uh, bygga sina lag på europeiska spelare och tittar man lite grann på de här. Ja det är ju bättre än ett vanligt lag till Karjala det här. Ja det är det. Mycket bättre. Men man, man alltså, tittar man på de där cuperna eh, som är och i, i Karjala och Moskva och, och i Sverige och, och Tjeckien och så i, som brukar vara innan VM. Eh, eh, så vinner de ju kanske varsin ofta. Och Det tyder ju lite grann på också att det är väldigt jämnt. Det kan gå egentligen hur som helst. Så att Det är klart att jag tycker att det är helt öppet. Det är svårt att plocka något land som är skyhöga favoriter. Jag skulle vilja se en sån som Timars från Brynä som en riktig dunderlirare. Här hade det varit läge för honom att slå igenom ju. Ja. Ja, för kong... den breda allmänheten. Ja, men äh, kong... Gränsen är stor. Vi har haft en uppsjö att och, och välja på nu med alla schweizarna och, och alla kl spelarna är tillgängliga. Så att, eh, Sverige ska nog i mina ögon vara favoriter. Eh, vi har väldigt bra spelare på alla platser. Så att, eh, ja, spännande. Det blir spännande och vi avrundar här med Färjestads eh, närmaste månad. Eh. Eller vad säger du det, Thomas? Ja, och först och främst så hoppas jag att man utnyttjar breaket här nu då till att träna och preparera sig och nöta detaljer. Och nu finns det alltid i världen här att verkligen komma ordentligt förberedd till omstarten och ha en stegrande formkurva för det som komma skall längre fram. Jag kan bara hålla med Thomas vad han säger. Det är en viktig period som kommer nu, de närmsta veckorna. Frågor av Johansson, Thomas Rundqvist, stort tack för att ni tog er tid som vanligt här och till er andra, ni följer väl Glimt TV på eh, Tele2, Telia, Zappa. Och även sociala medier, Twitter, Instagram, Facebook. Och på våran playkanal, glimt.tv. Ha en väldigt bra dag nu och nu ska det bli publik på matcherna, nu kommer det bli rock och roll i ladan igen. Ha en bra dag. Hej. Glimt Sports Hockey presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter och Elektra Lindblad.